Under torsdagskvällen samlades företrädare för samtliga riksdagspartier utom Sverigedemokraterna på Rosenbad med ambitionen att nå en bred enighet i den allt mer akuta flyktingfrågan. En dryg timme efter att mötet inleddes lämnade den första partiledaren. Jag tycker inte att Danmark tar sitt ansvar. Och den stora och allvarligaste frågan är att Danmark försöker sända budskapet till de som behöver hjälp att vi vill inte ha er här. Vi kommer att behandla er så hårt att vi vill att ni söker er någon annanstans. Och det är precis motsatsen till det vi behöver nu. Vi behöver Danmark. Danmark är ett av Europas rikaste länder. Danmark behöver ta sitt ansvar. Vi tar vårt ansvar och vi ska fortsätta göra det. Men det är det som bekymrar mig mest. Om länder börjar bete sig så, som någon sorts Ungern light, då är EU ganska illa ute i den här frågan. Stefan Löfven, blir det en överenskommelse nästa vecka? Det återstår att se. Vi har inte ens fått se papperna till ministerrådet som ska hållas på måndag. Det har inte vi sett kommissionens papper på ännu, så det är lite tidigt att uttala sig om. Men vi arbetar på det naturligtvis. Och jag var överens med Angela Merkel om att vi ska nu göra allt för att vi ska få flera och flera att ansluta sig till den här linjen. Den är viktig, men det återstår att se. Vad betyder det för alliansen att Folkpartiet och Jan Björklund byter väg eller riktning? I fyra olika partier som går igenom olika utvecklingsprocesser. Jag trivs väldigt bra ihop med Jan Björklund. Det vi diskuterade ikväll och har väldigt bred uppslutning kring, det är ju vikten att vi får fram konkreta resultat så att inte Sverige och Tyskland är ensamma om att ta stort ansvar utan fler i EU tar mer ansvar. Alltså det är ju viktigt att Sverige är enig när det handlar om att nu föra diskussioner med de andra länderna i den europeiska unionen, så det är klart att vi nu manifesterar det. Vi har väl förstått på olika uttalanden att vi har stått nära varandra i detta, att vi vill sätta press på Europa, men nu är vi också eniga om detta. Borde ni inte ha haft en agenda som resulterade i något konkret? Om Europa i nästa vecka lyckas fatta beslut om att omfördela 160 000 flyktingar så är det mest konkreta som har uppnåtts under mycket lång tid i den här processen. De som hade hoppats på att något konkret skulle komma ut av det här mötet, vad vill du säga till dem? Ja, men det har inte varit ett möte där vi har suttit och förhandlat och vi har inte fått något, skett någon beredning innan som skulle ge någon grund för något slags sånt resultat. Utan vi har ju EU-nämnd och den träffas ju imorgon och där sker ju beredningen av Sveriges ståndpunkter i EU-sammanhanget. Och det är så som det måste vara. Sen kan det vara rimligt att ha en information till partiledningen när det är en dramatisk situation. Bra att kunna träffas för ett samtal. Det har ju inte varit en förhandling, det vill jag understryka. Det har varit en total enighet kring behovet av att fler länder inom EU tar ett större ansvar. Men det bekymrar mig i en tid då över halva Syriens befolkning befinner sig på flykt, antingen inom Syrien eller någonstans i grannländer eller inom EU. Med sina barn, flyr för sina liv, att regeringen är total avsaknad av plan för hur man ska tvinga andra EU-länder att ta ett större ansvar. Vilka länder är det som inte tar ansvar? Ja, nu har vi ju ett läge där vi vet att det finns länder som har gått ganska långt för att försöka stänga ute människor. Vi har en diskussion om Ungern. Statsminister markerade tydligt om det i sitt tal för den stora solidaritetsmanifestationen i Stockholm i söndags.